Fy fan. Fy fan. Fy fan. Fy fan. Varför säger vi fy fan? Vet fan. Ett marshmallow-mord igen. Den här gången kan vi inte misslyckas. Merry fucking Christmas, bitch! Nu filmar Kommer Stefan och Christer till stan nu? Fy fan. Det här kommer bli övertid. Sony. PS3 är bara ett värdelös Blu-ray-spelare som knappast har några bra spel som redan är på 360. Men skitsamma, köp ändå. Sony. Vi har inte Zelda, men vi har i alla fall GTA. Vi drar. Oh my god! Oh my god! Jävlar, jag måste sitta inne om jag måste skaka den. Jag kan göra så att det är så att jag inte är... Fan, så jag måste känna så åker med Ronny och Raggi. Här är polischefen. Jag har lite mer shit. Ja, det är bra. Skaka. Hjälpa till eller? Är det kul, Quinten? Dra ordentligt i ratten. Om det inte är rattlås på. Skrik, Johannes. Som om ni skulle köra på någonting. Ett rådjur! Fortsätt, ännu mer, ännu mer. Ännu mer. Det här som krockat med Fladdra jättemycket med armarna också. Så där. Så, stopp. What the fuck? Va? Ska militären vara här? Jag är Obi. Den har försvunnit. Koka. Är du törstig? Är du törstig? Då tar man Coca-Cola. Coca-Cola, gjord i Texas. Nej, det har den inte. Men det är 50 öre i pant. Vad är det? Locauto. Och sen kan du också låna Return of Killer Tomatoes från Love Film. Och om du kollar på det här så har du slösat typ 20 minuter av ditt liv och du är en idiot. Så varför kollar du inte på det Angry Video Game Nerd och Nostalgic Critical Linkara som fan kan kolla på någon annan som är bättre än det här, för fan. Men det är jag som regisserar skitfilmerna och vill veta en sak. Jag är faktiskt stolt över dem. Ni har mycket jobb att göra. Nu. Det här är det värsta som har hänt sedan Jenny... Åh. Det ser ut som de hör att marshmallowsen är här. Kolla där, nu ska ni kolla upp det för marshmallowsen och förstöra allting. För nu så märker att den kommer närmare. Take that, motherfucker! Nu.
Vi måste komma loss! Vem är det? Kika! Ja, vart fan är du? Kungsträdgatan och telefonshop. Jaha, tack för hjälpen. Tredje gången gillt! Och det menar att det blir en till skit, men om ni vill så förstås inte. Men vi gör det i alla fall, för vi skiter i vad ni tycker, era små bortskämda jävlar som kollar på det här. Rulla bara efter texten och visa vilka idioter som gjorde det här.